Hej. Vakna. Vi behöver snacks. Vad snackar du om? Ostbågar eller paj. Snacks eller ostbågar? Du käkade för fan lunch för 3 minuter sedan. Men nu är blodsockret ner på rött. Jesus. Jävlar. Vad i helvete? Fan, satan! Satan! Kom! Stanna! Stanna för helvete! Stanna! Du, stanna där! Stå still! Stå still, säger jag! Jävla snorunge! Nej, jag pallar inte det här. Du får ta den här istället. Ta den här. Du tar den. Det är bara, du pekar, klickar. Jag tar kameran. Ta hit kameran. Så. Och så hänger du på där. Nej, häng på honom, lilla killen. Peka, klicka, det som är Battlefield. Ja. Fan, jag... Men det... Okej. Läget? Ja, ni kanske undrar... vad är dagens outfit? Ett uniform. Annars så... schysst Statoil där. Det blir fan paj. Hörru, ljudmuppen, häng på här nu istället. Vi ska gå och käka paj. Borde inte jag vakta kameran? Nej, skit i det fan. Det får han ta när han kommer tillbaka.